Eteenpäin yhdessä, työttömän terveystarkastus. Framåt tillsammans, hälsokontroll för arbetslösa. Hälsokontrollen för arbetslösa är en utförlig kartläggning av din hälsa och dina hälsovanor. Vid hälsokontrollen undersöks ditt hälsotillstånd och bland annat dina tidigare sjukdomar, mediciner, din livsstil, anställnings- och utbildningshistoria och dina egna förväntningar samt mål i förhållande till arbete eller studier. Terveystarkastuksen tekee tavallisesti terveydenhoitaja ja tarkastus kestää noin tunnin. Ennen kuin tulet terveystarkastukseen, sinun olisi hyvä täyttää kysely- ja esitietolomakkeita. Ne auttavat kartoittamaan terveydentilasi. Muutama arkipäivä ennen terveystarkastusta on suositeltavaa käydä ottamassa verikokeet FimLabissa. Förutom samtalet med hälsovårdaren görs även mätningar av bland annat blodtryck, längd, vikt och midjemått. Vid behov kontrolleras din syn och din hörsel. Vaccinationsskyddet kontrolleras också och kan komplementeras med till exempel stelkrampsvaccin. Hälsokontrollen är frivillig och kostnadsfri. Framåt tillsammans, social- och hälsovårdstjänster som ditt stöd. Eteenpäin yhdessä, sosiaali- ja terveyspalvelut tukenasi.